Hallå bloggen, tänkte göra en videoinlägg. Nu har jag åkt ut till vår fina skärgård här i Kristinehamn. Och nu står jag allra längst ut på Picasso-udden och framför mig så är Pablo Picassos monumentskulptur, Picasso-skulpturen, föreställande hans fru. Det är en skulptur som invigdes 1965. Väldigt många turister åker hit till Kristinehamn för att se Picasso-skulpturen. Hela vägen ut hit i vår fina skärgård är väldigt sevärd och vacker. Och när jag står här så får jag sån enorm längtan till sommaren. När man kan sitta här och ta en kopp kaffe och köpa en god mjukglass uppe i Ambrits café. Så det är, ja, det är jättefint. Har gjort en sammanfattning i min blogg. Det har skrivit om förra året, 2010, i text och bild. Och det slår mig i tanken vad mycket man gör på ett helt år. Räknade också samman att förra året var jag ute på 43 danskvällar. Det är ganska mycket. Men det är också väldigt, väldigt roligt och ett stort intresse jag har. Frimärksamlandet är ett annat stort intresse. Medlem i Kristinehamns filatelistförening är jag. Förra året firade våran förening 60 år, så det firade vi på decembermötet. Ganska många är inne och läser min blogg, det tycker jag är jätteroligt. Fortsätt gärna med det. Kommer en hel del kommentarer också, det tycker jag också är trevligt. Min hemsida, mickes.se, håller jag också på att uppdatera och fixar med. Och tänkt eventuellt skapa en blogg till, en blogg med mina dikter på, för att jag skriver en hel del. Och det är kul att få dela med sig av sina egna tankar och funderingar som man har i livet. Nu tänkte jag vrida kameran och visa denna Picasso-skulptur som står längst ute på udden här i Kristinehamns kommun. Föreställande alltså Pablo Picassos fru. Och i somras så hade de något här ute som heter Cykelns dag. Och då var förra årets vinnare av dansbandskampen här, The Playtones, och spelade. Och det var kanonbra. Nu ska jag visa lite grann hur det ser ut här där jag befinner mig just nu. Månen lyser väldigt fint där uppe. Och solen har gått ner för någon timme sedan. Och jag ska ta och bege mig hemåt. Och där borta ser ni lite ljus, där är Ambrits café. Där kan man köpa sig kaffe, dricka, fika, lite souvenirer och lite annat på sommaren. Och ja, Kristinehamn har en fantastisk fin skärgård skulle jag vilja säga. Ha det så himla gott och sköt om er och gå försiktigt för det är väldigt halt ute. Hej då bloggen!